Det finns en väg till himmelen, en väg till Guds Jerusalem. Den vägen är den helga tron på Jesus Krist, Guds egen son. En påskdag om hösten kallas den 16:e söndagen efter trefaldighet, den som vi firar på söndag. På ett sätt är varje söndag en påskdag, för när de kristna började med att ha söndagen som gudstjänstdag var det just för att Jesus uppstod från de döda på en söndag. Och i den kristna tron är det centralt att döden inte är slutmålet och slutdestinationen för vår livsvandring. När vi vandrar med Jesus så får vi ett hopp. Ett hopp om att hans kärlek som följer oss varje dag i vårt liv också kan bära oss in i den himmelska glädjen dit Jesus har gått före oss. De bibeltexter som läses i kyrkan på söndag handlar om detta, om Jesu makt över döden. Och i mässorna på söndag klockan 8:30 och 11 så predikar kommunister Josef Edeborn. Och klockan 13 så samlas de som vill gå en kortare pilgrimsvandring till Viby i Sankt Olofs ruin. En längre pilgrimsvandring genomförs på torsdag den 1 oktober. Där vi är flera som vandrar på Ingjärdsleden genom vår kommun från Rosersbergs slott till Mariakyrkan. En vandring som både innehåller natur och kultur under en heldagsvandring. Vi var många som gick den här sträckan för ett år sedan och hade en fantastisk vandring. Så kan det bli också i år. Vi samlas vid Rosersbergs slott klockan 9 på torsdag. Varje pilgrimsvandring är en symbol för livsvandringen som både kan vara en skön vandring och en ansträngande vandring, men som är en vandring med ett mål. Det finns en väg till himmelen, en väg till Guds Jerusalem. Den börjar här, den börjar nu. Var än den går till Gud. Jag önskar dig en trevlig helg. Gud välsigne dig.